Ricki ska alltså svälja den där magneten, sen ska vi sätta en annan magnet utanpå magen. Ja. Det här är Emil, det är grej, det här ska inte jag göra. Svälj den. Jag sitter ensam i mitt hus. Här är magnet. Jätterädd och jätteflöd. Det är heller i mig kokain. Hehehe.